2. Kör. Då har starten gått i dagens första ponnylopp, djur och natur. 5 till start och de är utspridda på väldigt många follor, olika distanser. 2 Axtorps Alert tar ju hand om ledningen såklart. Följs några längder bakom av 3 Algunnens Atom. Startat bra har 4 Gleipner gjort. Snabbt uppe. Som tredje häst, sen är det många längder och meter ner till 5 Purjo. Avslutade hela, det gör nummer 6 Colony och till debuler. Så galopperar ledande 2 Axtorps Alert, då övertar. Tre Algunnens Atom. Axtorps Alert har ställt sig och följer som andra. Längre ner 4 Gleipner. Så har också 5 Purjo tagit in en hel del av sina tillägg. ...500 meter, 2.25,1 om vi ska lita på den noteringen, det får vi göra så länge. Nu har 4 Gleipner övertagit för Nelly Melander, följs av 2 Axtorps Alert och 3 Algunnens Atom, uppe som fjärde nummer 5 Purjo, fortfarande med många längder fram, 6 Colony. Så ökar 4 Gleipner farten ytterligare där framme, öppnar upp flera längder till 2 Axtorps Alert som jobbar på utvändigt om 3 Algunnens Atom och Emelie Pettersson. Attack nu via tredje spår kommer från 5 Purjo. Så galopperar ledande 4 Gleipner, ställer sig dock men tappar fart och lite av försprånget. 4 Gleipner som nu har travat 1000 meter, tempot 2.13,1, uppe som tvåa nummer 5 Purjo. Längre ner 3 Algunnens Atom, 2 Axtorps Alert, 6 Colony går bra nu men har ju jättelångt fram till 4 Gleipner. Försöker att, Gleipner galopperar kort igen och då kommer 5 Purjo mycket närmare på en gång. Diskvalificerades nummer 4, Gleipner, med Nelly Melander. Så är ledaren diskad. Och då lämnas 5 Purjo rätt så ensam långt före de övriga. Det är 3 Algunnens Atom och så har 6 Colony fått upp farten uppe nu då som trea. Avslutar det hela, gör 2 Axtorps Alert. Invändiga hästen på upploppet är diskvalificerad för galopp och kommer att tas ut i banan. Det är 5 Purjo och Melinda Landin som istället seglar undan till en fullständigt överlägsen seger. De kämpar på där bakom och gör det bra, Algunnens Atom och Colony. Men åt vinnaren finns inget att göra. Här ser vi 5 Purjo, Melinda Landin. Sindre, säg stort grattis. Tack. Ja, det var en bit fram till Gleipner där. Hur kände du då när du hade en, kanske 20-30 meter att hämta in? Jag satt på hull i tummarna och hoppades på det bästa. Vill din galoppera också ibland? Nej, han har blivit mycket mer travsäker nu. Men Gleipner galoppera till där borta, på, då fick du lite närkontakt. Hur kändes det sedan när du kom ikapp? Ja, det kändes bra. Då kändes det som att det skulle gå hela vägen. Är det här världens bästa kompis? Ja. Hur mycket tid lägger du ner? Ja, flera timmar i veckan, alla dagar i veckan. Och kanske någonstans i framtiden skaffa en stor häst? Är det så du tänkt? Jajamän. Har du hållit på med trav sedan ungdomens dag? Ja. Och fortsätter? Jajamän. Stort grattis. Tack. Varm applåd ger vi i segerdefilén till Purjo och Matilda. Melinda Landin heter hon.